sitter i Thunderland. Jocke, dela ut en jägare till alla nu. Alla i publiken. Ja. Och slarvvatten den här gången. Nej. Vet du vad? Jag ska passa på. Jag ska ta tillfället i akt, som man säger, där jag kommer ifrån. Skogsröjet fyller ju 10 år nästa år. Så är det. Och så jävla mycket eldsjälar som har gjort detta i så många år. Det är ju helt fantastiskt. Och det är speciellt en kille jag tänker på som heter Stefan. Som är festivalgeneral på det här företaget. Så jag tycker vi höjer, ja jag höjer mitt glas, jag höjer för er också. Vi kan höja era händer. En stort jävla skål för Skogsröjet! Sveriges trevligaste festival. Adde, can I have a steady beat, please? De som inte fick komma upp hit på scenen kan vi faktiskt tillägna den här nästa låten till. Eller hur? Jaha, du tycker så alltså. Ja. Someone special!